Radioaktiv strålning, det kan också kallas för joniserande strålning. Den här strålningen det uppkommer när atomkärnor sönderfaller. Då uppkommer den här strålningen. Det finns tre olika typer av radioaktiv strålning. Den första typen kallas för alfastrålning. Och alfastrålning består av små alfapartiklar. Alfapartiklarna är två protoner och två neutroner som sitter ihop. Om vi då tittar på ett exempel, till exempel uran. Så om man tittar på atomkärnan hos uran så består den av 92 stycken protoner, för det atomnumret. Det visar jag här, 92 stycken. Atommassan är 238. Det betyder ju att antalet neutronerna, de blir då 146. För 238 tillsammans och 92 av dem är protoner, resten är neutroner. Om den här urankärnan sönderfaller och sänder ut alfapartiklar, det som händer då, det är att den skickar ut en sån här alfapartikel. Alltså två protoner och två neutroner. Då innebär det att det som blir kvar, ja, det är ju två stycken av de här protonerna har sänts ut och två stycken av de här neutronerna har skickats ut. Vi får ett nytt atomnummer då. Atomnumret blir 90 och atommassan blir 144. Det har bildats ett helt nytt ämne. Det här ämnet heter torium. Om vi tittar i periodiska systemet så har den atomnummer 90, torium. Alfastrålning brukar man säga är en ganska, de här alfapartiklarna är ganska stora och därför kan man lätt stoppa alfastrålning och den kan inte ta sig så långt heller, den här alfastrålningen. Den andra typen av strålning, den kallas betastrålning. Och betastrålning, den består av elektroner. Lite konstigt för att det var atomkärnan som sänder ut strålning, sa jag. Men det som händer då, det är att en neutron i atomkärnan omvandlas till en proton och en elektron. Så, om vi tittar på ett annat exempel, vi tar torium här. Om man tittar på atomkärnan hos torium så har den atomnummer 90. Det betyder att den har 90 protoner i kärnan. Atommassan är 234. Då får vi totalt 144 neutroner. Det som händer då om den här sänder ut betastrålning, det är att en av de här neutronerna omvandlas till en elektron och en proton. Elektronen sänds ut som strålning. Protonen stannar kvar i kärnan. Då får vi ett nytt ämne. Istället för 91 protoner så får vi, förlåt, istället för 90 protoner så får vi 91 protoner. Det blir en mindre neutron därför att den neutronen har ju omvandlats till en proton och en elektron. Om vi då tittar på det nya ämnet. Ja, den har atomnummer 91 för den har fått en till. Sen kommer atommassan att vara detsamma, 234. Därför att det är ju bara en neutron som har omvandlats till en proton. Betastrålningen har lite högre energi, den går lättare igenom olika ämnen och den kan ta sig lite längre än vad alfastrålningen kan. Den sista typen av strålning, det är gammastrålning. Och det här är inga partiklar som man säger. Det är varken protoner, neutroner eller elektroner. Utan det här är samma typ som ljusstrålning. Men det är mycket, mycket högre energi, så den här kan inte vi uppfatta med ögat. Och den har väldigt hög energi så den tar sig fram ganska långt. Den tar sig igenom, det krävs tjockt blylager för att kunna stoppa den. Det är alltså typen gammastrålning.